Sista gruppspelsmatchen här mellan Sverige och Frankrike. Ställningen är 12-9 till Frankrike. Nej, 12-9 till Sverige. Vinnaren är klar poolsegrare. Och det har varit väldigt jämnt här. Nu ska jag få se med matchen. Jag ska ändra det nu. Bra Martin! Pojkarna där borta. Simon, ställningen är alltså 13-10. Och ingenting annat. Jag pratar så in i micken här. 0-1 har disken i halvplan. Går upp till 0-4. Halle John! Daniel, du har avbara han!
Kan jag inte bägge coacherna och... Jag skulle nästan kunna börja slåss med varandra i princip. Eller hur? Bägge coacherna skulle nästan börja slåss med varandra. Varför ser vi inte med då? Kan inte någon göra det? Längst bak i zonen. Ni rycker på varsin kon åt varsitt håll. När Marcus har tagit upp Dan-Erik. Alltså Marcus till Dan-Erik till någon av David eller Daniel. De andra killar står och är heta i mitten. Thomas och Kerr. Vilket vad ska jag göra? Men ni går in i zonen. Utan jag däcker på bilen. Ja, precis. Vi ger Dan-Erik den här ytan. Sen... Yeah.
spetskillar. Det här är dubbling, men fan, det är inte 3 meter. Jobbigt. Match till 15 nu, eller så alltså 13-12. Yeah.
Kom igen nu gubbar! Kom igen nu gubbar! Kom igen nu gubbar! Alla kommer in killar! Om vi tar sol, ta heter det här. Ja, vi kör sol. Thomas kör sol. Ta Thomas längst bak. Anders längst bak. Anders längst bak. Kom igen! Kom igen! Match till 15 år. Okay. Direkt efter här nu. Bort med min väska och om 28 stegen kan få och göra en väska. Kan du ta med dig upp läktaren det andra? Sista målet vinner. Okej, men då får jag några andra gubbar äta till. Det är jättemycket. Härligt! Det är rätt uppåt!